politiska krisen som Sverige har gått igenom på över ett decennium. Vi ser återkommande reproduktion av budskapet även i den svenska mediemiljön om att polisen beviljar tillstånd för koranbränning. Det är i sak felaktigt. Det utfärdas inga statliga tillstånd för bränning. Däremot utfärdas tillstånd för allmän sammankomst, eftersom vår demonstrations- och yttrandefrihet är grundlagsfäst. Hur den yttrandefriheten nyttjas är upp till varje individ att avgöra. Staten garanterar rätten till yttrandefrihet men sanktionerar inga politiska budskap. Sverige har ingen tradition av brännande av heliga skrifter. Tvärtom, Sverige är ett sekulärt land där religionsfrihet är en hörnsten och respekten för olika trosutövningar